Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video ska jag göra en glamorös sminkning. Något åt partyhållet eller vardagshållet om ni är som jag. Och gillar att sminka mycket. Det kommer bli en ganska neutral look ögonskuggsmässigt. Och sen kommer jag slänga på en sån här blå eyeliner i ombre som jag lärde er att göra i några videosen. Den är riktigt snygg på en redan befintlig ganska neutral bas. Och fokus idag är också att göra en sminkning som är hållbar, för att idag blir det en hel kväll för min del. Jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Om ni tycker om den får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Jag kommer som vanligt länka allting jag använder nere i beskrivningen, och då använder jag reklamlänkar, vilket innebär att jag tjänar några kronor varje gång ni vill att handla via dem. Det kostar er ingenting extra, men det hjälper mig väldigt mycket, så jag uppskattar om ni har dem i åtanke när ni shoppar på nätet. Jag tänker att vi kör igång på en gång, och jag kommer börja med ögonen. Även fast det inte är något superavancerat vi ska göra, det är bara en helt vanlig brun sotning. Och sen eyeliner, men det kan vara gött att ha gjort det först, tänker jag. Så jag går som vanligt in med min MAC Painterly Paint Pot. Och primar mina ögonlock. Paletten jag kommer använda mig av idag är från Beauty Act, och det här är deras Nude Mania Eyeshadow Quad. Det är 4 skuggor i den här, en lite ljusare, en fin skimmer, en lite varmare och en lite mörkare, kallare. Det är de vi kommer slänga på ögat, och jag kommer börja med den här, sen kommer jag mörka ner med den här, och så kommer jag lägga den här över locket, och så kommer jag lägga den här i inre ögonvrån och under brynbenet. Det är en väldigt, väldigt smidig palett om man inte känner att man sminkar sig sådär överdrivet mycket, men vill ha någonting som är vardagligt, eller så kan man ju, om man tar mer mörk så kan det bli mer till fest. Så. Så jag går in med den ljusa övergångsskuggan där uppe och lägger den typ över hela min globlinje liksom. Och eftersom jag sen ska göra en vinge så vill jag också se till att jag tar ut skuggan lite grann liksom, så att den får följa med. Så någonting. Sen kommer jag bara vända på borsten och ta den mörkare skuggan. Det här är förresten en Sigma E25 borste. Min favorit. Den är riktigt bra. För att man både då kan packa på så här, och man kan också blanda ut det sen. Med en och samma borste, vilket är väldigt smidigt. Så jag lägger den på ytterdelen av ögat och sen blandar jag in den även i min globlinje. Så, sen går jag in med en pensel som inte har någonting direkt på. Den här har någonting på. Jag måste tvätta mina penslar igen, och jag är inte så sugen på det, men det är ju tyvärr ett måste, va? Men jag bara blandar ut kanten lite grann. Sen vill vi ha lite skimmer, och då går jag in med den här skimmeriga skuggan som är i paletten och bara lägger över hela ögonlocket. Första steget i en hållbar sminkning är primer, tycker jag, och idag kör jag på Hydrogel Grip Primer från Beauty Act, som är väldigt trevlig. Den blir lite kladdig så den kommer verkligen greppa tag i vilken foundation jag nu än väljer att lägga ovanpå. Och vilken foundation idag är från Clinique. Jag tror att den här är mörk, för att det här är nog en färg som jag köpte på sommaren, ja. Men vi ska se om vi kan använda bara lite grann. Den här är väldigt trevlig, minns jag. Alltså jag tycker att finishen är väldigt, väldigt fin. Oj, oj, oj. Den var lite mörk, ja. Lite mörk, men det gör inget. Vi får dra ner bronsen ordentligt sen bara. Sen kommer jag gå in med concealer, och jag har min från NARS. Det här är deras Radiant Creamy Concealer. Jag har den i färgen Vanilla. Och den här är också väldigt trevlig för tillfällen då jag vill ha lite högre täckning. Typ som idag när jag ska på fest. Alltså den här concealern är så trevlig. Jag älskade den för några år sedan, och sen så har jag liksom typ slutat använda den. Och varje gång jag faktiskt tar upp den och använder den så förstår jag inte varför jag slutar använda den. Men det finns ju så mycket att prova, vet du. Så att det kan vara därför. Oj, oj, oj. Basen är flawless. Sen ska vi pudra lite grann. Och jag använder Laura Mercier Loose Translucent Powder bara under ögonen och så. Och sen kommer jag faktiskt återuppliva en annan gammal favorit.
Och i resten av mitt lilla ansikte så kommer vi gå in med Max Mineralized Skin Finish i färgen Light. Och den här är väldigt välanvänd. Det var mitt favoritpuder back in the days. Jag behöver egentligen absolut slänga det här för att det är för gammalt. Men vi kan ju testa det igen och så ser vi om vi fortfarande tycker om det. Och i så fall kan vi ju köpa ett nytt. Då kan ju det vara värt det liksom. Efter det är det dags för lite bronzer. Och jag kände faktiskt för att använda en kombo idag. Av Maybellines City Bronzer som är lite kallare. Och sen Beauty Acts Quick Fix som är lite varmare och lite mer lyster i. Och den från Maybelline använde jag lite mer som alltså skulpterande bronzer, lite som kontor nästan. Och sen vill vi ha Beauty Act bronzen ovanpå. Och den brukar jag ta med en större pensel bara för att få lite lyster all over. Vi kommer fortsätta på glow-temat och gå in med matchande rouge ifrån Beauty Act. Och det här är i färgen Honeymoon. Jag använder samma borste som till bronsen. Bara. Och jag fokuserar den här bak. Men jag drar även fram den på kinderna. För att jag vill ändå att fokus är här bak så att man får lite lyft i ansiktet så. Sen vill vi ha lite highlighter och alltså det här glowkittet från Anastasia är ett sånt som alla behöver ha i sina liv, tycker jag då. Och jag kommer använda Summer och Moonstone, jag blandar de två. Och det skapar en helt magisk kombo. Åh, så mycket lyster va? Trevligt. Nu tänker jag att vi gör klart ögonen. Och jag går in i paletten igen. Jag går in med den ljusa. Och så lägger jag den på undre fransraden hela vägen in. Sen ska vi då använda den lilla ljusa i hörnet här. Och då tar jag min lilla pensel och lägger den i min inre ögonvrå. Och jag lägger den även på brynbenet. Nu kommer vi inte använda ögonskugga mer, nu är den klar. Sen går jag in med min eyeliner combo, så jag går in med den här först och det är då Isadoras glossy eyeliner i samarbete med Cherry och färgen är i sagoblått. Och jag lägger den från mitten och ut och upp i vinge. Typ så, alltså superenkelt, bara en liten snabbis. Sen tar jag min ljusa eyeliner från Gloss Gods. Det här är i färgen Courage. Och tar en liten pensel med lite vatten på och blandar runt tills jag får en fin konsistens att göra en eyeliner med. Jag målar fram till det vi redan har lagt och lite över och sen så blandar jag med fingret bara. Och boom! Där har man en ombre eyeliner. Superenkelt. För att intensifiera blicken lite grann kommer jag gå in med Urban Decay's 24/7 Glide On Eye Pencil i färgen Roxy. Och lägga på min vattenlinje. För att sedan svänga in med mascara. Och jag har verkligen tyckt om den här på senaste tiden. Det är från Buxom, det är deras Lash Mascara. Jag har den i färgen Blackest Black. Alltså den är riktigt trevlig, jag får väldigt fina fransar med den här. Och första typ veckan jag använde den tyckte jag inte om den särskilt mycket. För jag tyckte inte att det hände så mycket. Men den har liksom blivit bättre och bättre med tiden. Eller så är det jag som har lärt mig att använda den bättre. Men den har verkligen vuxit i mina ögon. Och jag lägger även den på underfransarna. Inte överdrivet mycket, men bara så att det är lite definition. Och då ser man ju liksom skillnaden på med mascara och utan mascara. Och den är ju ganska tydlig, va? Något som jag verkligen uppskattar med den här mascaran är att man verkligen får separerade och många fransar. Och det tycker jag är fint. Och där är liksom ögonen också klara. Så nu har vi bryn och läppar kvar innan vi är helt färdiga. Om vi inte känner för att ha på fransar, vi får se. Jag lägger på min NYX Control Freak givetvis och kommer sen använda min Lift & Snatch. Jag ska faktiskt testa en ny läppkombo överlag idag.
Och den är från Anastasia och Beauty Act. Och Anastasia, det är deras lip liner. De har precis släppt lip liners och jag är väldigt taggad på att testa den här. Och jag tog den i färgen Dusty Rose. Men jag tror att det kommer passa mig ganska bra. Uff. Inget är så trevligt som en ny. Så någonting bara. Väldigt fin, väldigt lätt att använda och känns liksom inte torr som träpennor brukar göra. Ganska trevligt faktiskt. Jag lägger på mina bryn innan jag tar på läppstift och setningsspray. Nu har vi på med läppstift och det här är då från Beauty Act. Det är deras Stay On Semi Matte Lipstick i färgen Sweet Dreams. Och skit snygg förpackning. Jättetrevlig. Jag tror att det här kommer bli fint. Jag hade rätt. Jag drar på setting spray och sen kommer jag faktiskt sätta på ett par fransar. Tror jag. Man behöver ju uppenbarligen inte det med den här looken. Alltså man måste ju inte om man inte vill. Men jag känner för att vara lite extra glam idag. Och det kommer jag göra. Så jag sätter på ett par fransar och så ses vi igen alldeles strax när vi då är klara. Eller vad säger ni om det? Så hörni, där har vi sminket färdigt. En väldigt tjusig, glamorös men superenkel sminkning. Alltså den är väldigt lätt att göra. Det är fyra skuggor, en eller två eyeliners om man vill göra ombre. Fransar om man vill ha det, man måste ju inte givetvis. Men alltså det här är ju... Depends Nova. Det vet ni ju är mina favoriter och de har kommit in i förpackning nu. Jag kan ju visa en som inte är öppnad. Där har vi dem. Så snygga. Nova är mina absoluta favoritfransar typ någonsin. Och jag tycker de här blir så snygga på mina ögon. Men ja, läppstiftet var också superfint från Beauty Act. Så känns också jättebekvämt. Inte alls torrt på något vis utan återfuktande. Vilket är trevligt. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Om ni har det får ni gärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Tusen tack för att ni har tittat idag. Vi ses igen i nästa video.